Exact. For sure, Kiba. Nej, nu dör jag. Fuck. Ja, jag var nära i alla fall. Två snipers som sköt mig samtidigt. Kul. Han vann. Tycker ni? Fuck alltså. Just nu går det inte bra. Vi klättrar upp. Will he survive? Enemy care package inbound. Taking Bravo. Enemy at the bridge. Tycker du? Va? Jag sköt den. Men hallå, ska vårat lag vakna?